älskar att bygga pusselspel. Och vi älskar det. Och nu har vi byggt det så jävligt ofta. Nu vet vi det hur man bygger det. Men det är inte så stuttligt. Så har man ofta prövat det. Så vet man akkurat hur man ska göra akkurat lätt. Så ser. Och då ska vi få göra något pusselspel som vi själva har gjort. Man kan teckna själv, men man kan även göra något ur målbok. Eller målbok, eller också annat som man levererar flott. Jag får göra Elsa. Jag får teckna något själv. Till Avalle? En foil som lägger. Det kanske inte löje till att foil är så tunt. Och ett gott gång så här var så. Nu har jag klippt mig ut och lämnat det i kartong. Så det blir en liten större. Så klipper jag efter som poppen. Pappäske så får vi ta lojma efter nu då. Man ska kunna next lojma. Nu har vi det bättre pusselspel. Är du med så väl? Din tote. Hatte är rejsning. Jag tar konga för. Pusselspel och på sin egna matar. Ja, super bra.
Hallå! Så sier jeg dit.